Ted Brithén, först och främst stort grattis till segern. Tredje gången den här säsongen mot Brynäs faktiskt. Ja, men det är härligt. Deras spel passar väl oss väldigt bra antagligen, så det är kul. Vad i deras spel passar er bra jämfört med andra lag, tror du? Jag tror de öppnar upp sig rätt mycket när de försöker gå på allt egentligen. Och det öppnar upp sig, de spelar längs med särgerna precis så som vi vill göra och spelar rätt så rakt. Vi skapar på så sätt rätt så farliga målchanser och rätt så effektiva idag, så det är kul. Hur upplevde du matchen där ute sett över tre perioder? Väldigt svårt. Jag hade inte riktigt någon uppfattning över två perioder, men alla i laget hade en bra känsla inför tredje perioden och sa att vi går in och vinner här. Och det gjorde vi också. Så vi hade en riktigt bra tredje period och det ska vi verkligen ta med oss. Fyra mål i tredje perioden efter att inte ha lyckats göra mål i de två första. Snacka om islossning. Ja, men ibland det är så hockey är. Alla som har kollat på hockey under en lång period, de vet om att det går upp och ner och ibland så har man den där lilla extra studsen med sig och man prickar precis rätt, så som Kevin gjorde till exempel, rätt upp i nättaket. Så det är bara kul att se och det ska ju ta med oss det självförtroendet. Och som jag sa till Alexander Jonan här tidigare, ni måste haft på känn, eller inte bara på känn, sett att alltså med tanke på hur han släpper returer, Linus Fernström, så måste pucken trilla in till slut. Jo, vi har lagt mycket puckar på mål under matchen och såklart har studsat ut, men vi har inte riktigt haft någon på returerna där, men det ligger någonting i det som du säger och det är väl den känslan som alla killar hade också. Och du var den som egentligen till slut avgjorde det hela med mål i öppen kasse. Ja, jag var osäker på om det skulle vara mål för målburen var borta, men skönt att domarna, de gör en bra insats och dömer mål där och vi kunde få tre poäng med oss. Säg ett par ord om killen som står där, Olle Liss, ny i laget. Vad har du sett av honom så här långt? Har du spelat match med honom också? Ja, men först och främst en väldigt, väldigt ödmjuk kille som kommer in i omklädningsrummet och pratar inte alldeles för mycket nu i början i alla fall, men han sprider en väldigt bra energi och har ett otroligt skott också, så får han utnyttja det lite mer under matchen också och komma in i det, så kommer nog folk bli rätt så avundsjuka på det där skottet. Så det är roligt att se honom och det är roligt att ha honom här. Efter tre förluster så blev det en vinst igen och det är klart att poängen är ju jätteviktiga, men också känslan av att vara tillbaka på ett vinnarspår igen måste ju vara nog så viktigt. Ja, absolut. Sen så har vi haft två riktigt tuffa bortamatcher av de här tre matcherna, Djurgården borta och Skellefteå borta. Så, det krävs något extra för att man ska vinna sådana matcher. Och, visst, Karlskrona här hemma, det var ett setback. Hade vi bara varit lite mer effektiva än matchen hade vi vunnit den matchen också. Så, vi fortsätter ha en bra känsla och här i hemmaborgen så har vi väldigt bra självförtroende. Det ska vi fortsätta ha. Jag önskar lycka till med det. Tack så mycket, Ted. Tack så mycket.